Ska du söka jobb och ha utbildning från ett annat land än Sverige? Eller vill du studera vidare här? Då kan vi på Universitets- och högskolerådet, UHR, hjälpa dig förklara för jobbet eller högskolan vilken utbildning du har. En bedömning från oss kan göra det lättare för dig när du söker jobb eller utbildning. På vår webbplats uhr.se hittar du två alternativ som är gratis. Med UHRs bedömningstjänst så får du ett svar på vad din utbildning motsvarar i Sverige och om den räcker för att söka vidare till universitetet eller högskola. Om du inte hittar din utbildning i vår bedömningstjänst eller vill ha en mer noggrann beskrivning av den så kan du ansöka om ett utlåtande. Utlåtandet beskriver vad, var och hur länge du har studerat och jämför din utbildning med en svensk. Vi granskar då dina utbildningsdokument och kontrollerar så att de är äkta. Både en PDF som du kan ladda ner från bedömningstjänsten och utlåtandet går att skicka till din arbetsgivare när du söker jobb. Skicka också med dina utbildningsdokument där betyg och information om kurser står med. UHR bedömer utbildningar för att Sverige tillsammans med andra länder bestämt att vi ska godkänna varandras utbildningar. Det innebär att medborgare ska kunna flytta och använda sin utbildning i andra länder. Något som är bra, både för människor och för arbetsmarknaden. Lycka till!